en till ekvation så har vi har ju 3 här som vi ska multiplicera till båda termen där. Så 4 gånger 3 är ju 12, så har vi 1200. Addera med 12x. Addera med, vi har ju 2. Så har vi 700. Addera med 6x är lika med 2800. Så 1900. Addera med 18x är lika med 2800. Så här har vi med 1900. Så har vi 18x är lika med, vad blir det den? 0, 0, 9. Ja, 900. Och då dividerar vi båda led med 18. Med 18. Så har vi x är lika med, om vi förkortar det med 2 så har vi, eller med 3 till exempel, till och med. Nej, 3, det är bättre. Med 3. Så har vi 300 genom 6. Så x måste vara 50. 30 dividerar med 6 är 5. Och den vi har vi en nolla där. Så det är x måste vara 50.